Stort tack för att jag får vara här. Jag är jättetacksam att få vara här och dela den här gemenskapen tillsammans med er i Klara kyrka och tillsammans med dig som följer detta på webben just nu eller i efterhand har trillat in och sett det här och ser detta just nu. Jag är tacksam över att få vara här och på den här platsen på det sätt som Klara kyrka får vara ett hopp i den här tiden, att få föra ut Jesus i ord och handling. Ni betyder enormt mycket för oss och för Sverige. Ni ger oss hopp. Tack. Tack för det. Stort tack. Och jag är tacksam att få vara här och också få dela tillsammans med dig och få dela det hopp som finns och det liv som finns och den tro som finns i Jesus Kristus. Och få dela detta med dig. Och jag vill tala till dig som har en tro och som bara känner i dessa tider så behöver jag få samla ihop mig. Och jag vill också tala till dig som inte har en tro och som kanske har mycket frågor just nu. Så. Utifrån vad det är som sker. När det som vi har planerat inte blir av. När det oväntade sker. När liksom någonting kommer in och bryter in som vi absolut inte hade väntat oss eller hade planerat. Den här gudstjänsten att jag skulle komma hit och vara planerad i länge. Men ingen kunde väl ana att det skulle bryta in ett litet virus som skulle liksom prägla så mycket av vår tid just nu och utmana oss på så många sätt. Och jag är absolut ingen expert på virussjukdomar, förutom att jag har haft eller har tre barn och som alla gått igenom förskolan och vi har klarat oss någorlunda helskinnade. Så det är den enda erfarenheten egentligen jag har utav virus. Men det kan ju kännas övermäktigt för oss i en tid som denna. Hur ska vi klara av dessa utmaningar? Så mycket som avbokas för oss. Så mycket som behöver planeras om. Oro. Människor som blir sjuka. Människor, kära vänner och släktingar som försvinner för oss. Som går bort. Här vill jag dela någonting om det perspektiv på det sätt som du och jag som lärjungar faktiskt kan möta oro och det oväntade. Därför att som lärjungar till Jesus Kristus så har vi ett litet annat filter som vi tittar på. Som vi tittar på den här världen igenom. Vi har ett annat perspektiv faktiskt. Ett litet annat perspektiv, ett annat filter. Maria, som vi fick höra om i dagens evangelietext. Maria, hon har nog sitt planerat. En helt vanlig ung kvinna, ung flicka som jag ser framför mig och hon kanske håller på och diskar eller hon håller på och bakar. Hon har kanske satt en deg. Hon håller på att förbereda liksom och hon har en plan. Hon ska dit och det här ska hända. Hon ska gifta sig med Josef och han verkar ju schysst och sådär. Hon ser liksom sitt liv utstakat och jag antagligen kommer bo i den här byn hela mitt liv och så vidare. Sådär. Och så funderar på vad kan jag få, vad ska jag ha för kläder på mig på bröllopet och så vidare. Och så blev hon helt plötsligt avbruten i det som hon hade planerat, i det som hon hade förväntat sig. Helt plötsligt så kommer det oväntade in i hennes liv. Det oväntade, det oplanerade. Och Marias reaktion är att vadå? Gött att du är här, Gabriel. Känna? Nej, absolut inte. Utan hon blir rädd. Hon blir förskräckt. Vad är detta? Hur ska jag tackla det här? Vad ska jag göra utav det här? Och det här är en naturlig respons i oss. När någonting kommer in och bryter av som vi inte har förväntat oss, som vi inte har planerat, så kommer så mycket rädsla. Det är en naturlig respons. Och det är så mycket i vårt liv. Och så mycket i vårt samhälle just nu som är präglat av rädsla. Och när rädsla får styra så händer det någonting med oss människor. Det händer med någonting med oss som kanske inte alltid är så positivt.
Och ingen kunde ana att vi skulle liksom, ja men vi hände, och jag måste fixa detta, vi måste ta kontroll. Och inte kunde vi ana, det här hade jag aldrig räknat ut. Att sättet som vi skulle ta kontroll på, det är att bunkra toapapper. Det var det sista jag tänkte faktiskt. Men det kanske ligger någonting, jag vet inte. Det bara, vad ska jag ha? Hjälp, jag måste vara isolerad. Toapapper liksom, det är inte riktigt så. Jag har en vän som heter Marcus Toyby, han finns, ni kan leta upp honom på Instagram. Han har skrivit en bok tillsammans med sin fru Frida och om att sova ute. Och jag såg just nu på ett av hans senaste inlägg där han kommer överleva detta, ska jag säga, corona. Därför att där ger han tips på hur vi behöver inte använda toapapper. Och han säger själv att han inte har använt toapapper på 20 år. Jag tänker, är det ens möjligt? Men det är det tydligen. Marcus Toyby har gjort det. Så vill du ha tips på hur du ska klara dig genom den här krisen utan, om du nu inte har bunkrat, så gå in och kolla där. Men det är en våg utav rädsla. En våg utav rädsla som går över vår värld idag. Och vad säger ängeln till Maria? Här behöver vi stanna upp när vi blir rädda. För det som ängeln säger till Maria är, var inte rädd. Var inte rädd i en tid som denna. Varför? Jo, därför att, vad är det som kommer att hända? Jo, för att Gud blir människa. Det är det som kommer att hända. Gud blir människa. Och om Gud blir människa och mänskligheten är så viktig att Gud, han väljer att lägga av sig himmelens härlighet, att han väljer att lägga av sig av att bli betjänad hela tiden utav liksom myriader utav änglar, utav att liksom bara vara i ständig relation med far. Om han väljer att lägga av sig himmelens härlighet och stiga ner på vår jord, så betyder det att mänskligheten är så enormt viktig. Mänskligheten är så enormt viktig. Och viktig är inte mänskligheten om Gud blir människa. Och det här, att Gud blir människa, är det största undret som någonsin har skett i mänsklighetens historia. Att Gud blir människa. Han blir människa inte bara för att, nu ska jag känna på hur det är att dricka kaffe. Jag vet inte om han gjorde det. Eller om det är att liksom behöva vara hungrig och liksom svettas och vara stressad och så vidare. Utan för att rädda tillbaka en mänsklighet som var långt borta ifrån Gud. Och välkomna den hem igen. Det är därför Jesus kommer till jorden. Det är därför han väljer att bli ett litet barn. Att stiga in i Marias livmoder. Därför. För att ge sitt liv för dig och för mig. Och inte bara att ge sitt liv. Utan när han hänger på korset. När han ger sitt liv, när han bär din synd, när han bär din skam, när han bär dina brister, när han bär det som du själv inte kan bära, när han bär din oro, när han bär din död, så dör han men blir till liv igen och är den första att någonsin besegra döden. Och när han gör det så är allting är förändrat. Allting blir förändrat. Och han säger att alla de som tar emot honom ger han rätten att bli Guds barn. Det här är ju helt fantastiskt. Alla. Hur viktig är inte mänskligheten? Att Gud ger det absolut bästa. Inkarnationen. Att Gud blir människa. Maria bebådelse. Och det är det här som är vårt filter. I tider av oro. Det är detta som är vårt filter. Vi följer inte en distanserad, lynnig, kall Gud. Utan vi följer och tror på och ber till och ropar till en Gud som är högst närvarande, trofast och kärleksfull. Det är vem han är. Okej, så vad är det som händer med Maria då? Och det som händer med Maria är att den helige ande kommer över henne. Utifrån det så blir Jesus till. Och Maria har en möjlighet att säga nej.
Men Maria inbjuder Jesus in i sitt liv och hon säger, må det ske med mig som du har sagt. Må det ske med dig, med mig som du har sagt. Hon bjuder in Jesus mitt i kaoset, mitt i osäkerheten, mitt i, ja men hur blir min framtid? Jag trodde att jag var på väg hit, men nu är jag tydligen på väg hit istället. Och vad ska alla grannarna säga? Och vad ska detta hända? Och detta, och men, och detta, och det här, och så vidare. Och vi får följa Maria genom evangelierna, genom hela hennes liv. Hur hennes liv får en helt annan väg. Och kanske känns det så för dig just nu. Vad kommer att hända? Det är kaos. Det är ovisshet. Vad kommer att hända med mitt företag? Vad kommer att hända med mina nära och kära? Vad kommer att hända med det här landet? Vad kommer att hända med den här världen? Och in i den situationen så behöver du och jag, kan vi få bjuda in Jesus. Precis som Maria gjorde. Precis som Maria gjorde. Bjud in honom. Bjud in honom. Begränsa inte honom. Vi är så lätt för att begränsa. Ja, men jag har de här bilderna av Jesus och så här ska han vara. Och detta och hända och det här som mina föräldrar till mig. Och det står här och så vidare. Så begränsar vi Jesus. Och vi tänker, ja, men han är väl ingenting för mig. Eller det var väl där borta, långt borta. Vad har han att säga? Men låt dig överväldigas av honom och hans personlighet. Bjud in honom i en tid som denna. Jesus, han lever och han är högst väldigt mycket sig själv. Han är precis likadan som han var igår och i förrgår och när han vandrade på den här jorden. Hans personlighet har inte ändrats. Han är precis lika mycket revolutionär. Han är precis lika mycket vän med syndare som dig och mig. Han är precis lika mycket kombination av Gud och människa. Så lär känna hans personlighet. Röj undan bråten runt omkring dig. Röj undan det för att få möta honom och få se honom. Och lär känna hans personlighet. Vadå röja undan bråten? Men röja undan bråten som till exempel att... vad kan det vara? Till exempel att Jesus älskar nog inte mig som den jag verkligen är. Han älskar väl alla de här andra, de där som har så där fina liturgiska kläder på sig eller som får ha koll på sitt liv. Eller, ja, det är väl dem han älskar, men egentligen inte mig. Det berättas om när Jesus var hemma på middag hos ett gäng som var just, de hade livet perfekt, trodde de. Och när han är där så blir det helt plötsligt alldeles tyst. Festen bara stannar av. För in kommer det en kvinna som alla vet att hon har inte koll på livet. Oj vad mycket fel hon har gjort. Oj vad hon bryter. Med vad man ska tycka och tänka. Men hon har så stark längtan så hon går in och hon ser bort ifrån vad alla viskar och vad alla tänker och all skam. För hon vill bara röra vid honom. Hon bryr sig inte så mycket om sig själv, hon vill bara röra vid honom. Så hon går fram till Jesus och hon faller i gråt. Hon har aldrig sett en sån god människa. Och hon mötte alla andras blickar. Och hon mötte allting annat. Alla blickar utav nedvärdering. Du kan inte. Men hans blick. Hans blick. Har hon inte mött. Hon faller i gråt. Och hon väter hans fötter med hennes tårar. Hon torkar med sitt hår. Och Jesus säger till henne, du är förlåten. Gå och synda inte mer. Du är förlåten. Gå i frid. Och till dig som tror att Jesus inte älskar dig, att du inte räcker, att du inte är värdig.
Jesus vill ta emot dina tårar. Han vill ta emot din hyllning. Och han vill vara med dig. Jag tror det är en specifik hälsning till någon där ute i det här landet. Där Jesus bara vill säga, du räcker och jag vill vara med dig som den du är. Röj undan bråten. För om vi inte tror att vi är älskade så är det svårt att ta emot hans kärlek. Men han älskar dig som den du är. Röj undan bråten. Bjud in Jesus i en tid som denna. Du får vara dig själv med mig, säger Jesus. Och så det sista, bjud in människor i en tid som denna. Så bjud in människor till Jesus. Till Jesus. Det är Guds mäktiga verk att han blev människa. Och han blev inte människa för att vi skulle gotta oss här inne i kyrkan för oss själva. Utan för att varje människa på den här jorden ska få höra talas om att det finns en Gud i himlen som älskar dem för dem de är. Och det finns en väg till förlåtelse och nåd, och hans namn är Jesus Kristus. Och hans namn är Jesus Kristus. Så bjud in människor till Jesus. Maria säger lite längre fram, hungriga mättar han med sina gåvor. Och är du hungrig så vill han mätta dig. Och här, kära kyrka, kära Klara kyrka, kära kyrka där ute i landet, res dig upp i en tid som denna. Nu är det tid att leva och gå och vandra i det som Jesus har gjort för dig. Den identitet som han har köpt åt dig. Den kallelse som han har kallat dig till. Så res dig upp, kyrka. Res dig upp. Överväldigas inte av oro och göm dig. Hans välde ska aldrig ta slut. Läser vi evangelietexten. Det är vem vi tillhör. Hans välde ska aldrig ta slut. Och så är vi så rädda för vi tänker, vi har tappat kontrollen. Är vi förberedda på detta? Ah, kommer det här gå? Och det är bara en illusion. Vi tror att vi har haft kontrollen. Men vi har aldrig haft den, mina vänner. Vi har aldrig haft den. För kontrollen ligger hos honom som vi hörde om i Kolosserbrevet 1:15. Kontrollen ligger i han, i Jesus Kristus. Det är han som har kontroll. Det är han som är tillvarons grund. Det är han som fanns före allting. Och allting hålls samman i honom. Och Gud, han beslöt att låta all fullhet bo i honom. Och han är den förstfödde från de döda till att överallt vara vadå? Den främste. Det är vem han är. Så till dig som går genom lidande just nu, oro, ångest, upplevelse kanske utav isolering. Jag får inte gå ut. Men jag bara säger att lidandet har inte sista ordet. Jesus har sista ordet. För han har besegrat döden. Det är han som har sista ordet. Inte lidandet. Hans välde ska aldrig ta slut, eller hur? Det var ju det vi läste. Så res dig upp, kyrka, och var generös. Var generös. Var generös med ditt hopp. Res dig upp och tvätta händerna. Det är det. Du, kyrka, res dig upp och tvätta händerna. Du är världens ljus. Du är som en stad på berget som ingen kan liksom gömma. Du är som en lampa som man inte ska sätta liksom under skydd. Utan du är som en lampa som ska lysa. Och ska lysa stort och brett. Det är vad du är, kyrka. Du är kyrka. Du är salt. Du är jordens salt. Vårt ljus ska lysa för människor. Vi är inte förberedda. Jo, det är du. Du är förberedd. Därför att den helige ande vill komma över dig och fylla dig med kraft. Precis som Maria. Vi kan säga att vi är ansatta, men vi är inte uträknade. Vi kan vara rådvilla, men vi är inte rådlösa. Vi kan vara förföljda, men vi är inte övergivna. Vi kan vara slagna till marken, men inte förlorade. Inte förlorade. Så nu, res dig upp. Människor har så mycket frågor. De har fler frågor idag, tror jag, än vad de hade förra veckan. Eller förra månaden, eller för ett år sedan. Och det finns så mycket svar i den här boken. Och svaret finns hos Jesus. Så nu,
Vi lever en utmanande tid, men det är full av möjligheter. Var generös med ett leende, med en matkasse, med ett brev, med en extra kollekt, en extra gåva. Varför inte starta en ny alfakurs till exempel? Är det möjligt? Ja, det är det. För man kan göra det digitalt om en vecka ungefär. Så gör någonting och bjud in dina vänner. Det finns så många frågor, men det finns också möjlighet att få svar. Tänk om vi skulle vara många, många ute i vårt land, många små grupper ute i vårt land, istället för att kanske bara enstaka samlas till stora sammanhang. I en tid som denna så behöver vi, precis som Maria, bara säga som kyrka: jag är Herrens tjänarinna. Kom, må det ske med mig som du har sagt. Kom. Människor tittar oroligt runt omkring. Vad ska hända? Vi tittar stadigt mot Jesus Kristus, som är vars välde aldrig någonsin ska ta slut. Bjud in Jesus. Bjud in människor till Jesus. Säg: kom helig ande, låt Gud få göra sitt mäktiga verk. För ingenting är omöjligt för Gud. Ingenting är omöjligt för Gud. Och till dig som bara kanske tittar just nu och bara: åh, jag har så många frågor. Så vill jag bara ge möjlighet för dig att faktiskt bjuda in Jesus just nu med en enkel bön. Där du sitter bakom din skärm eller där du finns här i kyrkan. Att bara få bjuda in Jesus i ditt liv. Om det är okej för dig så får du gärna bara sluta dina ögon och be tyst med mig. Jesus, jag vill bjuda in dig i mitt hjärta just nu. Tack för att du förlåter mig all min synd och tar bort all min skam. Fyll mig nu med din helige ande. Jag behöver din helige ande. Och hjälp mig att resten av mitt liv leva tillsammans med dig. Jag vill också be speciellt för dig som brottas med lidande och oro, ovisshet just nu. Jag ber om att du skulle få bjuda in Jesus. Jesus är där du är. Han är i ditt hem. Han är vid din sida. Att du får bjuda in honom just nu. Jag ber också Jesus om att du skulle komma och resa upp ditt folk. Och ge mod åt ditt folk. Att bjuda in människor till dig Jesus i en tid som denna. Kom och fyll oss med din helige ande. I Jesu namn. Amen.